Hej mina kära vänner. Nu börjar det närma sig. Idag är det lördag och på måndag så får vi nycklarna. Så nu är det verkligen nära. Gissa om jag är stressad eller vad. Det känns liksom som att jag har så här miljontals saker att göra. Men jag har typ inte det egentligen. Men ja, alltså jag vet inte. Och jag vill bara så här typ packa ner allting jag ser. Men jag kan ju inte göra det för att vårt liksom så här stora flyttlass med alla möbler och sånt här. Det är inte förrän nästa helg igen. Så vi kan liksom inte så här flytta på saker som vi behöver så här dag till dag. Och jag har faktiskt varit duktig och typ packat ner exakt allt annat. Men jag blir bara väldigt stressad av att ha framme alla de här grejerna. För jag tänker så här, jag vill packa ner det. Och det passar liksom ihop med kategorier av saker som jag har packat ner. Och så känns det som att jag vill lägga ner det där, men jag kan inte för vi behöver det. Men alltså, jag är så taggad på flytten. Jag är så taggad på att flytta. Jag ser fram emot det så himla mycket. Jag ska försöka tvätta så mycket saker som möjligt av allt här hemma. För jag vill liksom inte så här, ja, men ta med mig saker som är rena. Och sen så vill jag njuta av gratis vatten. För det kommer vi inte ha sen. Så jag får ta vara på det så länge som det går här. För någon vlogg sen så visade jag ju grejer som jag hade köpt kläder. Och jag har faktiskt fått ett paket till. Jag sa ju det att det hade delat upp sig lite. Jag väntar fortfarande på ett paket. Det känns som det har hänt någonting lite skumt. Med det paketet för att det vill aldrig komma. Och ja, vi får se lite vad som händer med det. Det känns som jag har så här världens otur med mina paket nu. Jag har ett paket som jag troligtvis heller inte kommer få. För att inte kläder då, utan annat jag beställt. Och alltså, det var så dumt när jag skulle beställa det, för jag tänkte så här, jag bara okej, men jag beställer det till vår nya adress. Men sen så kommer det vara väldigt snabb leverans, jag kommer få det på tisdag. Så jag bara okej, jag tar det hit här istället. Men jag skulle aldrig gjort det beslutet, för att för typ en månad sedan så bytte vi portkod. Men vår fastighetsskötare har inte gett ut den portkoden till Citymail, så de kan inte leverera vår post. Så jävla typiskt. Och jag mailade vår fastighetsskötare om detta också, för att liksom, jag vill ha mina grejer. Men ja, ni vet hela historien om det. Jag tror inte ens den personen har läst det mejlet, så det lär inte gå så bra med det. Så det suger. Men ett paket hämtade jag ut igår i alla fall. Och jag tycker den här är så fin. Kolla. Lila. En sak som jag märkte med den här var att den, alltså den luktar väldigt gott. Den luktar som att den har, alltså typ precis blivit nytvättad. Och det har jag aldrig någonsin upplevt med kläder jag har köpt. Men den här kommer från Another Stories. Jag vet inte, säger man det så? I don't know. Jag känner faktiskt att jag gjorde ett riktigt bra klipp på den här brän. Den hade kostat 990, tror jag det var. Men jag köpte den för 450. Och den är så himla fin. Jag är verkligen jättenöjd och jag älskar färgen på den. Något jag ska försöka få gjort idag är att plocka undan här lite. För här just nu här är så kaosigt. Och det säger jag lite sig själv eftersom jag har fått med flyttlådor och möbler överallt och grejer. Men jag är lite väl
kaosigt. Och det kan bli lite mer organiserat. Och det kommer vara lite lättare att kunna flytta på grejer om här inte är saker exakt överallt. Det första jag ska ta mig an är hallen här ni ser. Alltså, ja. Här är så stökigt. Största anledningen är ju för att vi inte kan hänga upp våra grejer. Men vi har en till sån här som man kan hänga på dörren. Så jag tänkte jag skulle hänga upp den här så att vi kan hänga jackorna här på dörren. Det är så jobbigt väder nu också, för ena stunden är det jättevarmt, ena stunden är det jättekallt. Så vi har både vårjackor och vinterjackor framme. Här har jag också tänkt att jag ska få lite mer ordning. Och jag ska packa ner mer kläder. Jag har packat ner en del. Jag ska packa ner ännu mer. Så det är väl lika bra att så här bara göra det. Samtidigt som jag ska hänga upp det jag har tvättat och ta ner det andra, så kan jag packa ner. Vi har så himla många flyttlådor nu också, så jag har faktiskt packat den där och kläderna i flyttlådor. Jag har sparat upp väldigt mycket av Sebbets kläder, för han behöver ju ha på sig sina vanliga kläder när han är på jobbet liksom. Och jag har sparat lite grejer till Maj. För Maj blir det ganska mycket så här träningsleggings och någon tröja till det, för jag ska ju hålla på och flytta alla flyttlådor. Så jag vill ha på mig bekväma kläder när jag gör det. Och sen resten av dagarna så ska jag sitta och redigera och göra annat jobb vid datorn. Så jag behöver liksom inte direkt ha några supersnygga outfits planerade, så jag kan liksom packa ner mycket. Alltså jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu, men alltså jag är så otroligt taggad på att få allt det här överstökat. Jag är så jävla trött på att leva i flyttkaos. Jag ser fram emot juni månad väldigt mycket, för då är allt klart och färdigt och vi är på plats i nya lägenheten. Jag ringer mitt alarm. Och förhoppningsvis så har vi ändå fått ordning och reda på ganska mycket på nya stället. Men det ska bli så otroligt skönt att bli av med den här jävla skitlägenheten. Alltså bara så här, slippa allt jävla klydd som har varit här. Alltså vet ni vad jag ser fram emot så himla mycket? Att så här ha bra inomhusluft. Det är liksom 100% den anledningen till att så här, jag känner mig sjuk hela jävla tiden. Det är alltså 100% att det är vår jättedåliga ventilation. Särskilt på vintern liksom. Då är det ännu värre. Jag har en del flyttlådor som liksom är helt färdiga, som den här, som jag tänkte jag ska sätta i hallen så att jag imorgon kan bära ner lite av det. Och sen för att det ska vara lättare på måndag att bära ner det till bilen. Jag är så stressad så jag
är helt paralyserad och klarar typ inte av att göra någonting. Jag hatar det. Det här är fan sista gången jag flyttar. That's what I'm saying, dude. Yes. Siri, kom. Här kommer min bästis. Blir det min syster? Jag tror det. Hej Sirisen. Måste jag ha filten på mig? Ja, annars får man flyga på det. Okej, hon ville vara där under. Kolla så söt. Ett litet grått troll. Godnatt. Just nu kör vi så här kyl- och skafferirensning. Eftersom vi ska ju flytta och vi vill försöka undvika att flytta på så mycket mat som möjligt. Så igår så gjorde jag våffelsmet. Och vi åt våfflor till middag. Så det får bli samma sak idag igen. Det börjar bli tomt här i din lägenhet. Vad är det som händer? Vad ska vi ta vägen till? Ja, hon hoppar där nu! Det är två gamla här. Ja. Ska du bo där inne? Köttsmak. Men båda kan man inte vara där. Men de har väl klarat sig? Då återgår vi till den här kyl-, frys- och skafferirensningen. Jag har tagit upp räkor som vi hade i frysen. Och nu ska jag ha det så himla kul och skala dessa. Jag tänkte att jag ska göra någon form av räkpasta imorgon. Så får vi använt de här också. Tror jag nog blir jättegott. Alltså jag är så trött. Oh, jag håller typ på. Och somna. Jag tror jag ska försöka gå och lägga mig tidigt idag. Försöka samla lite extra energi inför måndag. Jag är lite arg på mig själv för att alltså så här, jag ville låsa upp allting på battlepasset på Valorant. Alltså jag har inte köpt det, så det är inte så att jag går liksom inte miste om någonting. Men jag ville typ så här, låsa upp allting, och när jag hade gjort det så ville jag köpa det. Men det kom jag på för 2 veckor sedan och battlepasset är slut om 3 dagar. Så ja, det är ju helt omöjligt. Eller det är det ju inte. Om man spelar all sin vakna tid så är det ju möjligt att lyckas med det. Men om man har annat att göra så ja, så kanske inte det är så genomförbart. Så jag är sur på mig själv att jag inte började tidigare. Alltså man måste spela så sjukt mycket för att låsa upp allting. Så här lite hatkärlek. Det är mycket lättare med Fortnite, men nu spelar jag inte det mer. Så jag ska erkänna det att jag har inte varit på det bästa humöret idag. Men ja,
Jag har haft en liten dålig dag. Ibland så är det bara lite extra jobbigt att publicera saker på internet och hålla på med sociala medier. Man blir liksom så här ständigt påmind om hur man liksom presterar, eller ja, om man presterar bra eller dåligt, eller ja, genom statistik och liknande. Det gör mig lite stressad och ja, lite ångestfylld emellanåt. Jo, den såg jättekul. Och sen är det ibland inte så jättekul med kommentarsfält. Ibland så kan det få en på lite dåligt humör. Jag brukar inte så här bry mig så jättemycket, men så här med allt annat som bara är jättestressigt och mycket just nu, så ja, har det blivit lite väl mycket av allting. Jag trodde verkligen att mitt paket med de sista grejerna från H&M skulle komma idag. Icke, sa han icke. Men det är inget jättekul som är kvar. Utan det är bara två toppar, en svart och en vit. Typ så här linnen, typ. Jätte basic. Så det är väl inte jätteroligt att se på ändå. När vi ändå är inne på paket och sånt, så hoppas jag att jag lyckas få mitt andra paket som jag väntar på. Det är det är matrelaterat. Men ja, jag funderar lite på om jag så här bara, om jag ska betala extra för att de ska köra det till ett ombud istället. Men sen samtidigt så känns det så jävla tråkigt att behöva betala extra bara för att de som sköter den här fastigheten inte kan sköta sitt jobb. Förhoppningsvis så slipper vi såna här saker nu när vi ska flytta. Det känns som det. Det känns som att vår nya hyresvärd är ganska seriös och ordentlig. Alltså bara så här hela processen nu när vi har varit på visning och hela processen när man ska flytta in och liknande känns väldigt seriös och absolut inte som här. Så vi känner ändå ganska mycket att vi är i trygga händer liksom. Och jag tror vi kommer trivas skitbra i vår nya lägenhet, och vi kommer, jag vet, att vi kommer trivas asbra i området vi ska bo i. Jag är så taggad på det. Det är det jag är mest taggad på faktiskt. Vi kommer bo så himla fint. Alltså det är verkligen drömplatsen. Jag kan typ inte komma på ett finare ställe att bo på, helt ärligt. Men ja, det får ni se snart här på kanalen. Det ska bli så kul att få visa er lägenheten. Kolla, alltså det blir typ ingenting av det här. Ja, det är med. Men du har sett det här med nya melates. Så du vad jag gjorde? Jag har börjat se en ny serie, Fallout, på Prime. Jag tror inte riktigt att det är en serie för mig. Det var faktiskt Sebbe som fick mig att se på den. För att han sa att det är nog någonting som jag hade tyckt om. Men alltså, om jag ska vara helt ärlig, än så länge så har den varit väldigt tråkig. Och alltså så här, jag fattar inte allting. Och alltså jag har aldrig spelat Fallout, jag har ingen aning om vad någonting där är eller så här. Alltså jag har ingen bakgrundsfaktor överhuvudtaget. Men jag tänkte så här, jag hade ändå en positiv inställning för att The Last of Us, det är ju också baserat på ett spel. Och det är ett spel jag aldrig har spelat och ett spel jag aldrig kommer att spela, för det är verkligen inte ett spel som jag liksom
tycker är roligt. Den serien var ju, alltså den var så jävla bra. Så jag tänkte att det kanske den här också är det. Och det som är bra i The Last of Us är liksom att man behöver inte ha spelat spelet eller veta saker om spelet för att fatta vad som händer i serien. Man behöver liksom inte, alltså det som händer, man behöver inte ha så mycket bakgrundsfakta och så mycket kunskap om det innan för att förstå vad allting är och varför det händer och bla bla bla. Alltså de förklarar det bra i serien, eller alltså så här, man fattar det genom att titta på det. Medan i den här serien så känner jag lite så här att de inte direkt gör det, utan det är mycket av grejerna som man kanske inte så här riktigt förstår vad det är om man inte kan det sen innan. Så vissa saker känner jag lite så här att jag fattar typ inte vad det är. Jag är på avsnitt 2 i alla fall, så jag ska fortsätta kolla och se om det ens är något som jag kommer att se färdigt. För än så länge, inte så imponerad. Alltså jag fick världens panik för min kamera slutar fungera. Men det är mitt, oj, det är mitt ena batteri som inte fungerar längre. Alltså, kan det komma på en olägligare tid när jag behöver kameran som mest och kommer behöva filma massa och är väldigt beroende av att mina båda batterier fungerar. Alltså, jävla max otur. Och så jävla dåligt batteri. Alltså jag köpte ju den här kameran i slutet på förra året och började använda den i början på detta året. Så jag har inte haft den länge och jag har inte använt den mycket. Och batteriet är redan sönder. Riktigt, riktigt dåligt faktiskt. Men jag behöver beställa ett nytt. Jag tänkte att jag imorgon hade kunnat åka och köpa ett nytt, men det finns inte i någon fysisk butik. Såklart. Så jävla tråkigt. Varför ska alltid sånt här hända? Ja, det får vara slutet på denna blocken. Vi ses i nästa. Hejdå.